Hej och välkomna till K-special där det ikväll ska handla om två konstnärer som lever sida vid sida privat men jobbar oberoende av varandra. Jockum Nordström som blev känd för allmänheten genom sina barnböcker om Sailor och Pekka har också fått ett internationellt genombrott med sina teckningar och collage. Du möter också Karin Mamma Andersson som bara genom sitt tagna mellannamn bevisar någonting som jag tycker borde vara självklart, nämligen moderskap och konstnärskap. Karin satte också ribban genom att bli den första svenska kvinnliga konstnären på Venedigbiennalen på över 40 år, detta för 2 år sedan. De senaste åren så har det tagit fart ordentligt för båda två. De har blivit så stora att man helt enkelt inte kan köpa tavlor av dem. Man är tvungen att ställa sig i kö för nyproducerade verk. Båda två tar sin konst på blodigt allvar. Filmaren Bengt Bok har följt dem på nära håll. Nej men, fan. Att det ska rinna, det hade kunnat rinna precis var som helst. Får inte rinna där. Att det förstör handen. Hade det runnit här på den sidan, då hade det missat hela handen. Nu är handen förstörd. Och det är ingen som ser det. Men ja, men jag retar upp mig så in i helvete på det. Så att fixa det här, det kan ta flera timmar. Det kan i värsta fall kan ta flera dagar. För att man hakar upp sig på det också. Man ser bara det lilla problemet. Ja, jag skiter i det nu. Nu förstår jag vad det är. Det är katalogen till det här som ska vara i USA. Stora mässan i USA. Armor Show. Och det är väl... De har använt mig som konstnärer till alla kataloger och affischer och sånt. Fint ryck. Jag ser mina bilder runt här. Första gången jag ställde ut i USA, då kom jag för sent till min egen vernissage med kanske en halvtimme eller en kvart eller något sånt där. Då var det helt jävla fullt med folk där inne. Det var så fullt så jag kom knappt in själv. Då hade det varit öppet en halvtimme. Då kände jag, vad fan är det frågan om? Det här har inte jag varit med om förut. Det är jag som har gjort de här sakerna överhuvudtaget. Det kändes väldigt, väldigt främmande. Och jag var jävligt nervös, kommer jag ihåg. Då hade de sån här öl i en tunna. I USA har de en del öl som man kan skruva av med handen. Och det trodde jag att det där var. Men det var det ju inte, utan det var en annan. Och jag vred så jävla hårt så jag skar sönder hela handen. Och det rann blod över, så stoppade jag ner. Stoppade ner handen i kavajen, vet du. Jag kände det blödde som fan. Jag gick omkring med en öl och hälsade på alla med vänsterhanden så här. Men det var jävligt konstigt alltså. Då kände jag mig som att jag hade flugit till USA i ett snöre efter teckningarna på något sätt. När jag var liten så då var det ju lika viktigt som att äta för mig. Det var det ju faktiskt att rita.
Jag vet inte varför. Jag har inget svar på det där. Men det där har suttit i hela mitt liv. En sak är ganska konstigt när man sitter och tittar ut så här på folk. Jag kan följa vissa helt liksom, när de rör sig under de här 150 meterna. Och de tittar aldrig uppåt, de tittar bara på marken. Alla tittar bara på marken. Bara in i sig själva liksom. Det tycker jag är ganska konstigt. Jag tittar alltid upp jättemycket. Och se, jag ska aldrig missa att se att någon sitter i ett fönster så här. Det är en gubbe som går här nere med en golden. Han har inte tittat upp en enda gång. Han vet inte att jag sitter här. Det är jättekonstigt. Alltså att vara iakttagare, det är inget svårt. Man blir aldrig störd. För folk är så jävla inne i sig själva. Tänker på sina matkassar och sina barn som ska hämtas på dagis. Sina sexuella relationer. Jag ska göra lite fyllde lövbiffar här. Hur gick det då att jobba? Jo, men jag höll ju på med de där kalendrarna. Mm. Jo, men det var helt okej. Det är att jag inte riktigt i form och då är jag alltid så där. Alltså, nu menar jag inte konstnärligt utan menar fysiskt att jag är dålig form. Hur tror jag mår av den? Jag tror att du tycker att det är jävligt kul att åka till New York, men jag tror också att du... irriterande att du blir ett break i arbetet. Precis så är det. Eller hur? Ja. Mm. Valle! Ja, vad är det? Ja, visst. Ja, vänta lite. Mamma eller pappa? Ja. Telefon. Hallå? Jag känner dig. Jo, det är bra. Nej, vi håller på att göra mat. Men sen är jag sticker till USA imorgon. Imorgon bitti, ja. Tror att det är 8 dagar blir det. Ja, det kan man säga. Nej, men det är en så här en samlingsgrej mer. Eller en mässa. Ja, just det. Ja, och så tar jag med mig rulle också. Nu kommer jag jävligt mycket att göra fram till sommaren kan man säga. Det var det jag tänkte. Ja, antingen att man tar kanske... Det är inte så många som jobbar på sommaren kanske då mycket då. Nu är hon också väldigt stressad. Alltså hon ska ställa ut om någon, en och en halv månad eller något. Hon är inte klar alls. Så hon måste vara jobba mycket. Ja. Ja, det ska bli jättekul faktiskt. Ja, tack. Ja, det gör vi. Och sen hälsar också. Ja, det är fint. Hej. Var ska den här vara? Ja. Nu har du lite salladskål. Har du den? Alldeles för lite. Ja, men ge mig en större då. Ska jag ha några tomater i korn? Ja, vad har du i den egentligen? Det är svinkallt ute. Det är mycket kallare i New York än vad det är i Stockholm den här dagen.
Så jag är lite chockad faktiskt. Jag vill inte gå utanför det här hotellet. Man vill inte gå ut i det där kalla. Och så tänker jag att här är man ju högt och skyddad. Det skakar jättemycket i rummet. Jag kände när jag var och kissade på toaletten. Att det skakar väggarna. Det är svårt att hålla strålen ner i toaletten. Hela huset rör sig när det blåser. Jag blir inte rädd för det där. Tvärtom, jag blir glad att jag någon gång får vara så där högt upp. Jag vet att jag kan luta handen till vänster här, för det är torrt på den sidan. Och här är vi på väg ner till mässan. Och den där mössan, den ärvde jag från Karins pappa när han dog. Jag vet inte vad det är för päls i den. Den ser rysk ut. Jag tror att den har en bisamlott eller något. Mässan ska öppna imorgon blir det. Här tittar jag på en teckning som jag har gjort. Och det som jag kollar på där, det vet jag, det är hur den har blivit ramad. För sist hade den ingen ram, utan då var den bara uppe i ateljén. I och med att jag var den här huvudgubbe på armor och ansiktet utåt i kataloger och allt sånt, då vill jag ju vara med också. Så då tycker jag det är ganska okej att man gör det någon gång. Men om man håller på med det där jämt, alltså man blir jäkligt splittrad. Kan jag sätta den på golvet här? Det primära problemet är att jag blir irriterad på de här gubbarna. Därför att de är så fruktansvärt jobbiga typer. Jag orkar inte med dem riktigt. Så att jag måste måla om dem allihopa. Innan det ska sitta dem. Men jag har bestämt mig för en sak i alla fall. Och det är att den här killen ska bli svart. Jag ska göra honom till en färgad man istället. För det är nog han som tar mest plats just nu och smittar av sig på hela målningen på något negativt sätt. Jag tycker att det är snyggt med svartfärgade människor på målningen. Jag gör ofta det. Jag har gjort det ofta. Jag ska försöka fixa det till London. En vilja är det. På morgonen då måste man ju dra bort så man får lite ljus. Och idag är det bättre väder. Men det ser jävligt kallt ut. Ja, det ligger en jättestor båt här inne. Jag tror inte det är så kallt i luften, utan det är mycket mer att det blåser efter gatorna. Jag tror jag är ganska trött. Jag vet inte hur omvärlden uppfattar oss. Om omvärlden tycker att vi är som två tvillingar som går omkring och gör
jättelika grejer, men jag tror faktiskt inte det. Jag tror ändå att folk upplever oss som ganska olika. Och det handlar inte bara om att han jobbar med papper och jag jobbar med oljefärg, utan det handlar nog mer om våra världar vi skildrar på något sätt. Han är ju en, han har ju mycket mer barnslig humor och sådär än vad jag har. Han är ju verkligen en skojig typ. Jag kommer ihåg när jag träffade honom och jag berättade för min kompis Gunnar Larsson att jag hade blivit tillsammans med Jockum. Jag kommer ihåg vad han sa, då sa han så här: har du blivit ihop med den där jävla Nils Poppe-typen, sa han. Och det där jag har tänkt på så många gånger, att det var faktiskt ganska bra sagt egentligen. Att han har någon sorts, det är någon sorts Chaplin eller Buster Keaton över Jockum. Att han är så road av den där elementära humorn på något sätt. Det är den som är hans drivkraft, tror jag. Humorn är inte min drivkraft. Jag tror att min drivkraft är mycket mer det farliga, det där jobbiga på något sätt som man egentligen vill hålla borta. Det är jag tvungen att öppna och titta på. Den där klassiska nyfikna kärringen liksom. Att när det är något läskigt, då måste jag vara där och kolla lite. Det kan man se när vi tittar på TV också. Att om det är så här operationer på TV, då vill jag kunna byta kanal. Men jag vill gärna titta. Och när det är rysare, det vill han aldrig titta på. Men jag vill gärna titta på läskiga grejer och sånt där. Så att, jag tror det säger en del om oss också. Ja, hallå, Jockum. Good morning, Jockum. Jag känner dig, Karin. Är du trött? Ja, det är det. Du är det? Ja. Var ni uppe länge igår? Vi var uppe till klockan 6 faktiskt. Så vi är helt färdiga. Nej, Karin, jag skojar faktiskt. Jag tänkte att du är helt... Ja, nej, vi gick och la oss ganska tidigt. Vi gick hem igår. Men jag är förkyld. Det är därför jag är trött. Jag har det faktiskt. Men egentligen skulle du och Rulle behöva vara där nu en vecka och bara slappa, va? Ja, nej, jag skulle vilja åka hem och slappa. Och jobba? Ja. Jag förstår det. Det har varit ganska, alltså för mig har det varit ganska bra att ni har varit borta på ett sätt. Nej, men det är ju skitbra så. Ja, för man blir ju mer koncentrerad. Det blir ju på ett annat sätt. Men vad har du fått för reaktioner så här för katalog, affischer bra, och allting? Jättebra. Folk har varit positiva. Ja, jättepositivt. Ja, bra. Bara positivt. Det är toppen. Men hör du, vad saknar du mest då från hemma då? Det är såklart. Det var det jag ville veta. Nej, men det blir jätteskönt att du kommer. Ja, och så Valentin såklart. Kul. Men Karin, vi säger så här. För jag är trött nu, jag måste sova vidare lite. Sov nu. Sov och ät en god frukost. Puss och kram nu, Karin. Ha det bra. Ha det bra. Det är bra. Puss, puss. Hej. Hej, hej. Här sitter jag och äter och dricker. Så ner och träffa folk. Där är Marcel. En kanadensisk konstnär. Han känner jag väl. Han har ställt ut mig 2 gånger. En bra tecknare. Det är han som gjort teckningarna där inne på väggen. Där de pekar och håller på nu. Där kommer jag med 2 färgat hår. Ja, här är jag och Bella. Bella jobbar på David Swerners galleri. Och det är hon jag har jobbat med alla år. Jag har jättebra kontakt med henne. Jag tror att det var hon som såg mina teckningar första gången. Och tyckte om dem. When I saw the work first, it was in Basel. You know, it happened in a very kind of spontaneous way. I go to every fair and I'm always looking for something that is going to catch my attention that way and excite me. And you always have doubts, you know. You're always a little cautious. And in this case, it was very genuine. I was very convinced that it was good work.
But when he had his first show, when we still had the gallery in Soho, you know, it was one of those rare opportunities where New Yorkers could have really bought great work, because since then all of his shows are pre-sold. Which means that after that show, people started really liking his work and wanting his work, and collectors or a lot of museums or collectors have been asking for work. So there's like a waiting list, you know. So now you cannot walk into the gallery and just buy a Joakim Nordström. They're already bought or promised to people that have been waiting for a long time. Jag har nog hela mitt liv drömt. Nästan varenda jävla dröm jag har drömt har varit mardrömmar. Det har bara varit mardrömmar. Från början till slut. Ibland har det varit direkt vidriga saker. Det är nästan bara olika material. Och jag kommer jättenära. Olika material. Så nära så att det nästan slickar ögonen. Så åker jag över som en slags flygmaskin. Och ibland är det... kan börja med att jag bara flyger över så här nära grus. Bara grus och stenar. Sen helt plötsligt blir det kanske någon jävla torkad lerbädd. Sen kanske det bara är plast länge. Olika färger i plast. Sen helt plötsligt blir det... blod. Jävla sårskorpor. Sådana sårskorpor som man har på knäna. Där det sitter en massa bitar av byxorna kvar. Eller damm i. Var. Och sen kanske jag bara flyger över gamla matröster. Jag drömt flera gånger att jag flyger över intorkade makaroner med ketchup. Alltså fruktansvärt. Nästan som en flygmaskin som flyger över åkrar. Fast makaronerna är stora som kyrkor då. Man ser, och någon gång har jag nog drömt också om bara dammrotter. Det är nästan elektriskt torrt. Dammigt och jävligt. Är det blod? Då är det torkat blod alltså. Nu är det faktiskt dags att säga godnatt. Vi ses igen. Fan vad trött jag är. Det fanns en lång tid då jag liksom var tvungen att samla energi för att åka till ateljén eller vissa dagar och sådär. Och att jag höll på med någon sorts ifrågasättande av varför man hade valt det här, eller är det här jag ska göra, vad känner det här till och sånt där. Men det är inte så längre, jag vet inte, det är bara helt naturligt. Det här är ju mitt hem, det här är mitt andra hem, jag bor ju här, det är här jag spenderar en väldigt stor del av min tid liksom. Och att när jag håller på att öppna mina burkar och ha mina system mitt i röran här, så är det liksom helt självklart för mig. På något sätt så har man ju vikt sitt liv till någonting och satsat alla, man har satsat allt på ett kort på något vis. Och man är ju alltid rädd själv att det kortet inte är rätt kort. Även om man i vissa situationer är fullt övertygad om att man har satsat på rätt kort. Så kan det ju vara så att man har satsat helt fel. Och att man inte alls är gjord för det här. Det är mer än något sånt tror jag. För att man... man är ju längst ute nu på något sätt. När man i offentligheten. Och då blir man ju extra sårbar. Jag upplever mig som extra sårbar idag. Och samtidigt så har jag aldrig tagit så stora risker som jag gör nu. Därför att jag är tvingad av tid
och av sammanhang och sånt där, så är jag ju tvingad att ta stora risker. Jag skiter om jag är full eller nykter. Jag ska i alla fall göra det. Alla är det. Onykter, nykter. Jag ska aldrig säga de sakerna du har sagt. Du kan inte gå och anklaga folk. Jag behöver inte ursäkta någonting. Klockan är 5:30 på morgon. Vädret idag. Götaland mulande från sydväst och fram på dagen regn eller regnskurar. Främst i den södra och västra delen. Svealand ökad månighet och efterhand en del lokala regnskurar. Främst i dagen. Jo, men jag tror faktiskt att jag alltid längtar efter att teckna. Eller det är så. Det är inte något jag tror. Det finns alltid en längtan att komma in i det där. Bakom. Man kommer bakom sig själv på något sätt. Och teckningarna styr. Det där längtar jag efter. Men det går ju inte att rita jämt. Alltså för att... Då tror jag faktiskt man skulle bli knäpp i skallen. För att det tar så jävla hårt på en. Och det tar hårdare och hårdare ju äldre jag blir. Så det är därför jag gör andra saker emellan. Alltså. Klipper eller bygger några kåkar eller liksom... Men även då är jag nog inriktad på att sätta mig och rita bara. Direkt känner man att det är tecknandet som är själva glöden alltså. Hallå, det är Karin. Jag känner. Det är ganska bra. Det är bara att jag är så bråttom så jag kan nästan inte snacka. Jag ska ut till Arlanda och hämta Steven Friedman. Du vet den engelska galleristen där jag ska ställa ut. Han kommer hit tillsammans med Kirsten, en tjej som jobbar på galleriet. För att han vill kolla läget innan utställningen tror jag. Och visa på goodwill också tror jag. Men ska jag ringa dig? Jag kan ringa när jag kommer tillbaka. Eller senare i eftermiddag. Ja men det är bra, vi hörs. Hej hej! Wow.
And I love the blacked out areas, the sort of washed out, sprayed black paint. That's really incredible. And were these painted at the same time? Did you paint one and then decide you wanted another one? Yeah, first I make the central person. Mm-hmm. But I have a feeling all the time that she must have a sort of echo or something. Should I say it again? I have made this woman for 6 years ago. Really? Yeah. Seriously? So she's coming back. Wow. Beautifully painted. Absolutely. But I think incredible. this diptych can work good together with the piece you have in the gallery right absolutely. Now. Absolutely. Yeah. Mm-hmm. It's sort of same feeling. Mm-hmm. Absolutely. Then, yeah. Wow. Incredible. I love but that. I think it's a new, more light. This color is new as well. Yeah. It's also some pink color in the other piece. There's rigidity, you know, there's finite space and then there's breathable space at the same time. Yeah. And the scale is really good. The scale yeah, I of the like the scale really too. Really good. Yeah. Wow. Incredible. Really okay. Amazing. And this is definitely one. Yeah, piece. I want it to one work. It's amazing. Yeah. Wow. It's very, the painting is very confident. What do you mean? Confident. It's very self-assured. Like yeah. You really know what you're doing. Yeah, I think it's something has happened the last half year for me. I have more self-confidence mm-hmm. to do new things. They're very strong, yeah. Very, very strong. Amazing, absolutely amazing. And this bad painting, you see. But bad I have, paintings? I don't work on that now. I'm so upset. Karen, I can tell you they are not bad paintings. It's from university. That's extraordinary. People listen to something, but... No, it's not fantastic, Stephen. Come on. Karen, this is maybe really... later, but not now. We wait and see. Well, okay. We wait and see. We wait. Yeah. So. Ja, nu är vi på Bukowskis. Och här har inte jag varit många gånger i mitt liv. Jag ser att det står att den heter Fåglar där, men det heter den ju inte egentligen. Den heter Kvitter när jag har gjort den. Den här målningen har inte jag sett på nästan 10 år nu. Och det skulle vara roligt om man kunde köpa tillbaks de här gamla målningarna, men det har man inte råd till nu. Det blir mycket, mycket dyrare än bara en gång i tiden så det finns ju vissa målningar som jag har kanske fått 2000 för som jag sen har sett gått för 100 gånger det. Det har varit roligt om man hade kvar någonting på den här tiden. Jag tycker inte att sådana här auktionshus och sånt, det är lika självklart som att det finns restauranger eller restauranger, tv-stationer och garage eller vad som. Det är självklart att det finns i vårt samhällssystem, men det är inget jag gillar. Det här liknar röven tycker jag. Hela. För mig som konstnär är det verkligen konstigt bakvänt. Det är så jävla långt ifrån processen man kan komma. Vet man för mycket om det här, då går man sönder.
Men det finns ju mycket, en annan sak som man skulle vilja ha här. Det är ju självklart. Som den här gröna stolen här bakom. Den här tror jag att jag ska lägga bud på. Det är Karin. Hon behöver ett sminkbord tror jag. Man kan stänga den. Så. Så. Det här är väl snyggt. Det ser ut som en ölburk eller något. Det är mycket ärtor över den här. Sådana här kokta ärtor. Det är det jag gillar. Jo, den är skön att sitta i. Ja, den är jätte. Vad härligt. Och så, om man vill spela kort då kan man ju ja, sitta. Ja, stoppa ner. Ja, så kan man precis. Sitta. Tch, tch, tch. Den är rolig för den är ganska unik. Det finns ju inte så många av dem. Men det var inte så himla dyr eller? Nej. Sen så får du fylla i vilket bud som du har lust att ge. Mm. Skriv 5005 kronor. Det måste vara jämna 100 lappar tyvärr. Ja, men du skriver 5500. Okej. Okay. Då föreslår jag 5600. För ja. Det är en sån här magisk gräns. Ja, okej. Okay. Snyggt men magiskt. Så. Det är så himla konstigt för att nu när ni sa så här, då känner man liksom inte en människa. Man känner 2-3 stycken, kanske liksom en handfull personer och så är några samlare. Okej, man känner folk igen folk till utseendet, men man känner dem inte. Så när man vänder sig till Stockholm, då kommer 300 polare på 2 timmar. Och det känns bara som en otroligt konstig mardröm allting. Man vet inte, liksom, flera dagar efteråt kommer man på, ja just det, den var ju på vernissaget och den var på vernissaget. Och nu är det liksom, nu går man bara omkring så här och tänker att de vet ju inte vem som är konstnär. Jag kan låtsas också att jag är besökare. Det är helt sjukt. Det är faktiskt det. Jag säger rätt bra. De har ju öl i tunnor vid dörren. Så man kan gå och dricka lite öl och försöka glömma bort det hela. Nu måste jag gå ut här till de här människorna. Hopp! Some paintings in Pittsburgh and now they should. Hello. Did you meet Ben the other day? Ben works with this. Like, hello. Nice. I'm Karen. Hi. And nice to meet you. Hey. Nice to see you. Yeah, nice to see you. Yeah. So it's an old painting. I made it again. Oh, yeah. Jättekul. Ja, men det är jättebra. Hi. Nice to meet you. We saw your work in Venice. With white. Yeah, he was white in the beginning. Oh, yes? Yeah. He painted in black. Yeah, but you know, I hate him mostly of every. Hey, Karin! Hey! Yeah, well, bro. Yeah, I hate him so much. He was a super macho. Man blir människa i alla fall. Som Houdini. Jag har alltid tolkat det bara, mannen smakar fan skit. Godis är inte bra för kroppen. Det här är inte godis. Jag är för vegetarian. Karin, på riktigt. Nu vill jag höra på Alice. Mm, säg. Jag måste tugga färdigt min jävla arsle skit.
tänder. Säg nu. Nu ramlar mina tänder ut. Mm. Säg då. Mm. Vart, hur tyckte du då? Vadå tyckte jag? Tycker väl ingenting, ja. Ska jag säga vad jag tyckte? Ja. Jag tyckte faktiskt att det var jättebra kvar. Mm. Jag tyckte allt så bra ut. Det är två olika saker. Sociala är en sak, utställningen är en sak. Det sociala var roligt, tycker jag. Mm. Men det fanns två saker som jag tyckte var lite jobbiga på utställningen. Vad säger? Fast det är bagateller. Säg. Den där snubben som var tjock som stod på nattcaféet. Som... Han har du alltid hatat. Här har jag lust att boxa ner. Han är jätteviktig. Jag har ingenting med målningen att göra. Det är fan, jag har visst det. Nej, men för mig handlar det mer personligt. Jag vet om du tycker det är likt. Och sen var det en... Ta lite rutten bananer. Jag vill inte ha den äckliga bananen. Bananen gör mig happy. Vet du vad, det är jättegoda grejer här i botten. Här är sådana goda saker. Frukt. Ja, nederdelen på en, nederdelen på den här målningen. Och på den här Tabby Tacky Taint. Mm, jag tycker att nederdelen var... Det är en jättefin målning på ena sidan och sen blir det tråkigt. Inte ena sidan, du menar uppe. Och sen tycker du inte om nere. Ja. Jag är jätteglad att det är sådana skitbagateller du rätar upp dig på den här gången. För ibland... Och så har du rätat upp det på saker som jag också har rätat upp mig på. Och det har varit mycket värre. Den här gången rätar du upp det på saker som jag fullkomligt skiter i. Jag brukar inte rätta upp det. Vet du vad det är? Det är ett gott tecken. För mig är det ett gott tecken. Det är sant. Det är sant. Det är så jävla skönt att det är det. Ja, god dag. Jag har lagt ett bud på en grej. Och jag undrar hur det gick med det där. För jag har varit bortrest då. Under den här tiden. En möbel från Italien. Och den har siffrorna 828. Den är gjord av någon som heter Luigi Mazzoni. Och den heter Dilly Dally, säger jag. Jaha. Och jag hade ju inte alls lagt så mycket pengar. Så det var jätteskönt. Att jag inte behövde ha den. Den var fin på många sätt. Men så mycket pengar som 12 000 hade jag inte velat lägga ut för den ändå. Så det var bra. Sen har jag en till fråga också. Jag blev lite lättad faktiskt. Men du ska... Jag har en fråga om en annan grej. Det är en tavla som jag tyckte var... Som jag såg där. Nu ska jag se var jag har den. Jag undrar bara vad den gick för. För den har jag inte lagt ut, men jag vill bara undra vad den... Den har siffran 497. Och gjorde en konstnär som heter Jockum Nordström 1996. Jaha. Det var ju ganska högt pris i jämförelse med utropspriset. 140 000 alltså. Oj. Ja, men tack ska du ha. Det var fint. Ja, hej hej. Oj, oj, oj. Det var det. Jag kommer ihåg när jag var liten. Jag hade jättesvårt med så här vissa motoriska saker. Och det kan ha att göra med att jag var vänsterhänt. Jag vet inte. Eller om det bara var rent psykiska låsningar. Men det dröjde väldigt länge när jag kunde knyta mina skor till exempel. Det brukar min kompis Maria Wiklund göra åt mig i smyg. När vi var på badhuset eller på gymnastiken. Så brukar jag viska åt henne att kan inte du knyta skorna åt mig. För jag kunde inte göra rosetter. Men en annan sak jag hade problem med, det var gaffel och kniv.
Och jag brukar bara använda gaffeln och skyffla det liksom in maten med den. Men jag brukar hålla kniven i den andra, i höger handen, bara för syns skull. Och så skyfflar jag in med vänstra. Och så tog jag till fingrarna. Ibland höll jag gaffeln här uppe och så använde jag mig av pekfingrarna för att skyffla in maten. Min farsa, han var uppretad på det där, att jag inte liksom lärde mig det där. För jag var alldeles för gammal för att hålla på och äta så här skitdåligt. Då brukar han säga till mig så här: ja, det är ju tur att du aldrig kommer att hamna på några fina middagar. För du kommer aldrig att kunna äta som normala människor. Det där tänker jag jämt på när jag sitter på diverse fina middagar på norska ambassaden eller Nobelfesten och sånt där. Då brukar jag tänka, fan, det här borde pappa se från sin himmel. Att jag sitter och äter här med kniv och gaffel och kan konversera. Det är ju ganska vackert egentligen. Ja, jag tror att han skulle vara jättestolt. Det tror jag faktiskt. Jag tror han skulle tycka det var fint. När man lyfter på stenar ibland, ja, då är det ju massor av gråsuggar. Ja, ibland är det under vissa stenar, så är det hur mycket gråsuggar som helst. När man lyfter på den där stenen, de är ju äckliga. Ja, men hur mår de då i deras ögon? Man har varit i det där mörkret hur länge sedan, så kommer solen. Jag tror inte de ser ett förbannade skit. De har sina ögon, de är nog vana vid allt det mörka. Du kanske inte ens har ögon, de kanske inte ens behöver ögon. Jo, det tror jag att de har. Men då, om man lyfter på stenen och de ser dig, Karin, ja, vad tänker den när den ser dig? Ja, du. Det kanske du har något svar på. Jag kan tänka mig att de tänker så här: det var väldigt vad det blåste idag, stenen blåste bort. Och så ser de något stort där, då tänker de så här: konstigt, den där gråsuggan har kläder på sig. Nej, det tror jag inte alls att de tänker. Alltså, Jockum kopplar aldrig bort. Ja, han gör inte det. Det låter inte klokt, men det är faktiskt så att han... han är alltid inne i elden. Alltid. Dygnets alla timmar. Det är liksom... hans samtalsämnen utgår alltid i princip från hans arbete. Och vad han vill göra. Eller att han grubblar på vad han har gjort och vad det är för fel på dem. Och det har alltid varit så. Så länge vi har varit tillsammans så har det varit nummer ett. Hallå. Hur går det? Inte speciellt bra. Jag har bara en penna med. Jag har sovit. Jag förstår. Hur visste du? Ja. Jag träffade en humla här förut också. Jaha. Ja. Du träffar många idag, du. Ja. Jag försöker ju tänka att de är på riktigt. Även om de bara är platta figurer med färg på en panå. Det är ju ingenting egentligen. Det är konstigt det där. Att det har jag märkt med åren, att när det är vår som det är nu då, då blir det lätt att man får in någon sorts vårkänsla. Och när det är höst så jobbar man med höst och vinter med vinter. Det blir ofta så. Och våren i den här månaden, det är deras ljusblå ögon, tror jag. Att de har himlens ljusblå färg. Att det är den jag har velat få fram som det primära.
Men det är mycket kvar på den där, så det är mycket kvar och lite tid. Den ska vara färdig alltså om 2 veckor. Ska den vara klar och skickas till basen. Och är den inte klar så blir det inget basen, men det är inte bra. Det är verkligen inte bra för mig om den inte blir klar. Jag bör bli klar. Man litar nog aldrig på sig själv. Jag litar inte på mig själv. Nästan aldrig alltså. Varenda dag så känner man att man är... Jag känner i alla fall att jag är ganska dålig på mycket. Jag får kämpa som fasen för att komma fram till någonting som jag tycker håller. Så jag litar nog nästan aldrig på mig själv. I det stora hela gör jag nog det, men jag litar inte på mig själv i stunden när jag jobbar och så, det gör jag inte. Där kan man ha jäkligt dåligt självförtroende på vissa plan, och då gäller det att få vara i fred och jobba igenom så att man kommer ut på andra sidan på något sätt. Och förut var det väl lätt, då var det inte ens frågan om att lita eller inte lita på, då bara gjorde man mer. Och då är det ju... Och då i det läget som när det börjar bli en yrke, att man blir konstnär, man vet att man har utställningar och folk begär grejer av en, då får man en annan syn på det. Alltså. Då kommer det inte lika naturligt riktigt längre, utan jag vet att jag måste vara ateljén varje dag för att något ska hända hela tiden. Och så tänkte man inte på det förut riktigt. Och då är det också något barnsligt som går förlorat, tror jag. Om jag bara tänker så här, nu ska jag göra en teckning. Det finns ingen som helst magi i det. Om jag sätter mig där och ritar länge, då vet jag att jag kommer bakom det här att jag ska sätta mig ner och göra en teckning. Alltså då är jag inne i ett annat landskap, inne i en annan värld. Och när det där börjar fungera, då är det någon form av magi. Och då när det där bryts av, då blir man ju rädd. Om det går knackt en vecka så är jag helt knäckt. Eller om det går knackigt en månad. Man kan inte leva på det man har gjort förut. Aldrig alltså. Då känns det som att man snarare dras åt. Ja,
En svensk konstnär, Karin Mamma Andersson, tilldelas idag det prestigefyllda Carnegie Art Award. Priset delas ut till konstnärer bosatta i Norden och är ett av världens största konstpriser med en prissumma på 1 miljon kronor. Det är jättefantastiskt. Det är det. Men det är... Det är lite läskigt också. Det är faktiskt det. Det är ju alltid så. När någonting går väldigt, väldigt bra så blir man ju också alltid lite skärrad och rädd. Åtminstone jag är så. Nu är vädret och det har regnat ordentligt på sina håll, Per-Erik. Det har det gjort, men det här är nu med. En av mina professorer på Mejan heter Enno Hallek. Och han sa att konstlivet är ungefär som ett solur. Och varje konstnär befinner sig någonstans på det här uret. Och solen flyttar sig. Och ibland, om man har tur, så kommer solen att träffa den under en period. Men man kan vara lika säker på att solen förflyttar sig vidare. Man får vara tacksam om den är där en liten stund. Och i bästa fall kan solen titta fram en gång till i livet. Och jag tror att han har rätt i det där, ser du. Jag tror att det är så. För att allt måste få en motreaktion. Och jag tror faktiskt att den här typen av berättande bild som jag ägnar mig åt. Och som Jokkmokk också ägnar sig åt. Det har funnits ett behov av det på senare år. Att man har längtat efter bilder som är gjorda av handen och en berättelse som man kan lyssna till på något vis. Men snart kommer man att ha behov av någonting annat än vad vi står för. Och då är vi i skuggan igen. Och då kommer vi ha tid att umgås med våra vänner. Så tror jag det är faktiskt. Say your son is gone.